Tjena! Så är det här. Det var visst igång. Vad fan, jag satt och tittade på fel. Jaja. Om det ser ut som att jag sitter som en... ursäkta. Om det ser ut som att jag sitter som en soffhög, så är det för att jag sitter skönt tillbaka lutad i en soffa. Ser lite tjock ut när jag sitter här, men vad fan, det får man tåla. Så att egentligen ska jag ju sitta här och vara rak i ryggen. Åh, vad spännande, men vad fan, jag kände för att lata mig. Så att då gör jag det. Jag spelar om just nu spelet här. Varför är det? Nej, det ringde på dörren när jag hade spelat ett par minuter här nyss. Så att jag får helt enkelt göra om det jag kom på att jag gjorde. Så att, men det är inte mycket alls. Ni ska få se hur extremt jävla lite det är. Vi tager detta kreditkort och stoppar det i denna kanopperör. Dr. Marcel would surely be pleased. With the help of his credit card, Lily made some confetti. Yes! Men här är ingen konfetti här. Ja, nej, och vad har vi gjort nu? Nu har vi punchat hål i det här lilla kortet. Allt väl mer annars. När jag spelar in detta så har jag ju precis möblerat om för att kunna sitta lite bekvämare när jag spelar in. För att jag har ju som sagt ingen bra datorstol. Men jag vet inte, varför ska jag ta en pizza? Det är den jag ska ha. Jag vet inte alls hur fan mycket jag har spelat in egentligen. Jag tror att jag har spelat in för en vecka eller två. Så detta ser ni om en vecka eller två. Jag hittar inte kameran. Där har jag ställt den. Hej kameran, hej folket! Jag sitter lite med sladdar och sånt. Jag har lite svårt att röra vänsterarmen. Om min telefon blinkar, det pejer igen. Nu tittar jag. Oops. Jag tittar automatiskt. Undrar om jag kan använda den där också förresten. Nej, den är borta. Fan också. Den vill jag testa. Nej. Jag vet inte vad jag skulle säga. Jag vet inte vad jag skulle säga. Jag vet inte om jag behöver dra ner kvaliteten på bilden på webcam lite. Dels så förstör... Alltså ni fattar inte hur jävla fina klippen är på min dator. Och sen kommer YouTube och förstör dem när jag laddar upp det. Och det är så jävla irriterande. Jag kör upp det 1080 och ändå så... Och kör liksom allting på max och så. Man blir lite ledsen. Nu ska vi prata om den här jävla... Lily had never seen such an unhappy man in a bee costume before. But she also hadn't really traveled much. Ja. Jag för mig här ringde det på dörren sist så att jag inte hunnit... Hello, stranger. Before hey, hey. You say anything, please take a deep breath. And is that what freedom smells like? Or is it just regular air consisting of oxygen, carbon dioxide, nitrogen, soot from the asylum's new chimney, and a touch of diesel oil from the garage? I don't want to seem dramatic, but I'm somewhat skeptical about this so-called freedom. Ever since Dr. Marcel started neglecting his duties as head of this asylum... Fan vad han snackar. Jo, det var egentligen meningen att jag skulle spela in något avsnitt idag. Jag ville testa lite hur det blir när jag sitter här i soffan med lite grönt tyg på väggen och på ryggstödet. Det verkar bra. Det verkar jävla bra. Can I really decide where my own freedom starts and stops? It so happens that no one is preventing me from leaving the asylum. Does that mean I'm free? Can I just fly away, spread my wings and leap from the asylum roof? Ja, men det är klart du kan. Flyg! Flyg! Buzz across fields of flowers collecting honey. Han är rätt glad i att snacka den här. Something about this freedom stinks. Jaha. Är det din halsduk? Oh, han är färdig! Ja, jag vet, någonting stinker. Har vi någonting vi kan... App, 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 app. Mm-hmm, nu ändrar vi här. Ah, det är lika kul varje gång. Nu ska vi se här. Jag är ett geni. Så är det bara, jag är ett geni. But even if the illusion is almost perfect, it's only artificial flavors and chemical esters. An almost perfect illusion, but not real.
Okay. Like with everything here in the asylum, it's only a half-hearted attempt to trick us into thinking that we're free. Okay. But now that no one is stopping us from leaving the asylum, it provides us with a welcome excuse to refuse to leave. Yes, right you are, stranger. I'm just running away from my responsibilities. The responsibility to myself, to accept the deal that the world out there has offered me. I thank you. I've made up my mind. Va? I can't just sit around here doing nothing anymore. Nähä? Buzz across fields of flowers and collect honey. Toodaloo, asylum. Det här freedom. Kan inte sluta bra. Nej. Lily was glad that she had helped the bee man. Soon he would be in a better place. Oj, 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 oj. Wherever the man in the bee costume was now, he apparently didn't need a scarf. Hur många har vi dödat i det här spelet? Det var någon som berättade för mig att detta är faktiskt inte det första spelet i serien. Så att jag vill nog leta upp det andra spelet och köra det också sen. Har vi spelat in 6 minuter? Ja, då kör vi på det. Lanterna, det här vet jag inte alls. They were apparently searching for food. De här behöver ju till pizzan och jag vet faktiskt inte riktigt vad jag ska göra nu. Det var det här med kortet och sen har jag inte någon aning om mer. Vi får väl gå in här igen till att börja med. Jag har bara inte blivit sånt jävla avsnitt där jag bara springer omkring och vet ingenting. Vi kollar under i... Här har jag varit rätt mycket. Vi kollar under i den här. Jag kommer faktiskt inte ihåg. Kan vi få någonting av honom? Thanks for fine. I only because... Nej. Okej, då in här då. Nej, fan, det är ju... Frag! Det är ju här fast där. Alltså, vi är där. Men här, men där. Här. Okej, uppe på taket då. Jag kommer inte ihåg exakt... Jaha, nu är vi här. Och det var här vi såg Bayman. Och de där vet jag inte vad jag ska göra. Men då har jag ju för fan koll. Då är det vi ska komma på... De här fjantarna här nere, om ni kommer ihåg dem som vill ha pizza. De vill ju ha olika saker på pizzan, så jag ska komma på vad de vill ha på sin förbannade pizza. Här kan jag inte gå ner, va? Och jag vet inte, jag kan inte, tydligen kan jag inte... Pizza twice in one day seems somewhat inappropriate to Lily. Only game designers did that. Och grejen är att jag har... Yellow bananas, red tomatoes, green broccoli, blue blueberries. Vad jag har fått för mig, det är att jag ska göra så att alla ser glada ut och då får de vad de vill ha på sin jävla pizza. Men jag kan inte ta bort någonting av det som finns här. Så att jag vet inte fan hur jag ska alltså klara den där pizzagrejen. Det är någonting jag missar eller så. Gaffel för att pela bort eller vad som helst. Det är de här fjantarna som sitter här inne som vill ha pizzan. Det här kan bli ett sånt här litet fundera på vad fan jag ska göra avsnitt. För att om jag försöker ge dem den här pizzan nu så blir de bara sura och ledsna på mig. Det är säkert något jättetramsigt. Vad jag är lite nyfiken på också, det är om det laggar nu. För att jag har ganska hög inställning på min webcam. För att hoppas att den blir bättre... I klippet sen. Ja, men vänta, vi har ju den här. Vi kan få lösa upp någonting, hoppas jag. Vad har vi kommit ihåg? Ja, vi ska ta oss igenom här på något vänster också. Det har jag inte heller kommit på om jag ska göra. Fan vad jag är trög egentligen som inte kommer på någonting. Den har vi lagt där. Den ska vi lägga där. What do you have there? Let me see. Let me see. Very good. You obviously understand the basic principle. Go ahead and use the yellow urinal as much as you like. Så, och den sista, vilken är den? Den är blå. Då hade vi behövt göra den här blå. Kan vi göra det med blåbär? Lily knew she wasn't supposed to play with her food.
food was such a sore loser. And when it started acting up, Lily would get scared. Okej. Nej, då gör vi inte så. Och jag kan inte bara lägga den i, för då blir väl han sur. Jag behöver något blått tyg. Jag vet inte varför jag ska fylla de här med saker, men... Ja. Det här är absolut ingenting mer. Jag kan vänta, jag har en sån här. Den har jag helt glömt bort ju. Mellanslag. Då gör man så här. Och det är ingenting heller. Den här, kolla här. Denna kan jag sätta i den, tror jag. Ja, oh, visst, fan. Jävla kaninjäveln. Alltså, jag känner mig rätt så här. Försöker luta mig fram. Du ska hålla käften, din lilla... Varför är det två kaniner, förresten? Pratar jag med han så hamnar jag någon annan värld, så att jag får väl kanske göra det sen. Tar vi den? Så. Så. Lily decided to pick the lock using her sewing needle. And yet again, Lily proved her incompetent. What a shame. Lily just didn't have the skills. Ja, men grejen... Fan, någon som bråkar där ute eller vad pågår. Nu är vi har satt en sån där. Kan vi göra så här? Lily had already found what she lacked was... Vadå? Nej, det är ingenting heller. Vänta, om vi låter den sitta i när vi gör så här. Boogie boogie. Ja, men vi ska... Här. Han. Det här. Boogie boogie. Så. Boogie. Jag måste nog försöka fixa så jag sitter här sen i alla fall. Jag får sätta något bakom ryggen för att... Ser för jävligt ut när jag sitter så här, även om det får jag inte... Men är det får jag inte spela när jag sitter här? Man får prova sig fram, så är det. Jag sitter skitskönt här, men hur det ser... Oh! Hej, vänta. Varför kan jag inte... Här. Den här satt inte där sist. Den här kan jag inte göra någonting med, va? Kan jag göra någonting med den här nu? Kanske jag har skills när jag är... The door was firmly locked. Och här har vi ingenting heller vi kan använda eller någonting. Vänta, kaffet, Iron Gate. Jag hoppades att man kunde använda den här needle-saken från denna sidan istället. Det gick inte. Nej, det är inte roligt när man inte kommer på vad man ska göra. Jag blev så ledsen. Jag sitter här och vet ingenting. Jag fattar ingenting. Vad är det som pågår egentligen? Okej, men då vet vi det att den där jävla stickan följer i alla fall med till andra världen. Silk scarf. Vänta. Lily News. Gå in här. Lilla flickan, gå in här va. Kan du sitta här lilla... Är den blå egentligen? Vi testar. That was already freshly washed. Ja, men... Den är skrynklig och äcklig, den är inte... Vänta, kan vi hälla det här? Lily knew that you could use starch to stiffen up laundry. But as long as she didn't have a goal in mind, she preferred her... She had had enough of starch laundry. Okej. Ja. Om vi gör det här. In the convent school rules, there was an extra passage stating that Lily had to maintain a minimum distance of 150 feet to the laundry room. You're probably slowly beginning to understand why. Okej. Nej, jag vet inte. Jag är körd. Kan man säga så? Jag är körd. Jag kommer faktiskt inte på någonting alls. Surveillance room. Är där... The door was... Ja, men vänta. Ska vi testa med den där? Det har jag nog inte testat. Vi testar.
Mm. Du, testa den här. Okej. Okay. Ja, nej. Då får vi väl låta den sitta där i. Får vi. Ja. Skit i det! Vet ni vad? Jag tänker avsluta här. Och ni får det helt underbart. Tryck gärna på gilla och sådant om ni känner för det. Det hade varit väldigt vänligt av er. Jag blir så glad då. Sen får jag se om jag... Ja, kör den här soffhögen som jag är nu eller om jag sitter så här. Vilket tycker ni? Får jag sitta bekvämt så här för er? Eller ska jag försöka bunkra ut mig och sitta som man ska? Micken kommer ju flytta fram då givetvis så att jag hörs bra här också. Vad säger ni? Får jag sitta bekvämt? Eller ska jag sitta snyggt? Det är ni som väljer! Ha det bra! Ja, det var jag kan inte prata då. Aj, jisses, jag är så trött. Bäver?